Men det kommer ihåg, kom att du börjar 6 i morgon. Börja lagga hemma. Oh. Jag kan inte ladda om. Alltså vad är det här? Vad görs där då? En P90 dör jag. Jag tar mig inte upp. Sorry, P90, det är bra. Ja, men när det laggar så här så måste man ju ha någon sprayvapen. Alltså, jag tar mig inte dit. Alltså, det känns som att... Va? Jag fick skjut! Inte typ så här... Skjut! Det känns som att Valve inte kan hålla sina server i schack. Alltså, nej! Åh, nice, han är fjusad. Kom igen! Där föran, eller? Nej, det jo! Nej, det är för fint. Tack, Gaben. Alltså, en mot fyra var på planten där, vi kan göra skit. Det bästa hade ju varit med att dränka ner på det där också. Oj, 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 oj. Fuck. Oj, oj. Jag får ju bara inte tända. Okej, then. No! What happened? Oh no! Summit! No! So for the Caesar to be ready. Oh James! This is so good. What is this? Oh my god! Three! Three! Oh my god!